si promessé. www.bomokoyamboka. www.bomokoyamboka.com. Pour nos internautes, www.bomokoyamboka. Bomokoyamboka. www. Alors, suivons tous www.bomoko.com. La Bible dit cherchez la paix avec tous, sans laquelle personne ne verra Dieu. Nous cherchons la paix, nous cherchons l'unité, nous cherchons Bomoko. Nous sommes internationaux. Nous sommes situés en France, en Belgique, en Suède, à Kinshasa. Pour vous servir toute information, n'hésitez pas à nous contacter sur www.bomokoyamboka.com. Tokeneka likolo, na ba information na bino kitoko. Boya. Bandeko nyonso bazolanda biso. Pona ba fête na bino, pona ba séminaire na bino, pona ba concert na bino, pe pona ba sango ya mboka. Tosengi na bino boya na site na biso ya sika www.bomokoyamboka.com. Totombola site na biso po mboka na biso ekende liboso. Eze sika ya malamu oyo tokoki kolekisa basango mokili bayoka yo, oza na lite ya koloba, oza na likambo, oza na toli ya kopesa, oza na milulu na yo osalisaki, oza na bezo tia yango ete bato so bamona yaka na site na biso ya monene www.bomokoyamboka.com. Bokozala dessus te. Merci. Chers internautes, nasengi bino merci mingi lokola bozolo na biso tozali bongo awa na kati ya bomokoyamboka, bomokoyamboka.com. ezali bongo site na bino oyo bolingaka, oyo bomonaka ngo chaque fois na kati ya Scandinavie awa pe tozali international donc tozali na monde mobimba. Alors lelo ezali journée moko kitoko tala moye bimi tozali bongo awa na kati ya Scandinavie na Stockholm. Stockholm bino bongo boyebi ezali capitale ya Scandinavie. Ah, na poto quoi. Likolo. Toza bongo likolo. Alors, le journée moko est spécial parce que tozali na journée moko awa na Turese commune. Alors, binombo bo mona kaka tokola kisabino makambo ezali parce que biso tolingi makambo ya kobomba bomba te. Photo la kisabino muzindo nango. Donc Kalami te bolanda biso to talakisa bino to poser pe ba question ba o bazali awa pe biso communauté na biso eloko ni tozo sala awa eloko ni to yeko sala awa boy. Alors Kalami te bolanda biso Uppvisning, en BMX-uppvisning från Child Stores grabbar. Så vi ska bara sätta på lite musik här. Är Child Stores grabbar redo? Ja, jag antar att de är redo. Då tycker jag vi kör. Det som är så unikt med den här parken är att den är både för skate, BMX och kickbike. Det är det som är så unikt med den här parken. Som ni ser här, nu är det BMXare. De trixar, fixar, klappar händerna, jublar om ni ser någonting som är cool. Jag vill även passa på att påminna de som inte har anmält sig för kickbike-tävlingen som äger rum klockan 14:30.
Kom fram till mig, skriv upp era namn så är ni med och deltar i tävlingen. Det är fina, fina priser. Vi är här för att visa upp oss och att folk ska känna sig trygga. Och att polisen är synlig, det är det som är det moderna då, att vi ska vara nära medborgarna. Och... Tycker ni att om ni är synliga så det blir inte brott och det blir inte misshandel? Nej, det är fråga om respekt då. Men tänk om det skulle vara varje dag, eller det ska synas bättre varje dag på torget eller på gatan. Det skulle bli bättre. Jo, men i Tyresö då jobbar vi mycket brottsförebyggande, att vi är ute och går i bostadsområden, att vi är ute och går i centrum och bland människor. Vi jobbar mycket med ungdomar, fritidsgårdar och... Men folk tycker inte att det är kränkt att ni är på plats? Nej, det är uppskattat. Jäkligt uppskattat är det. Okej. Hoppas att det blir inte bråk. Nej, det blir inte bråk. Men om det händer så att det blir någon som har druckit mycket och som har blivit berusad, vad gör ni då? Ja, då löser vi det. Det beror på hur situationen ser ut. Men ingenting går inte att lösa. Okej. Allting går att lösa. Ha det bra. Hej då. Hej. Ok, wana ezalaki bongo sécurité awa na kati ya commune ya Turese tozali kotala ndenge nini basalaka baorganisateur na bango. Donc makambo nyonso bongisaka sécurité, police aza wana, mbila aza wana, azali kotala soki otie mobulu batie minote. Ok, ye moko alobi ke soki bango bazali sur place ba population se sentir sécurisée, mais oyo biso ezalaka soki police aza na kati wana omona bakobenda ngambongo. Donc yango wana ezolakisa biso ke petolanda pe exemple ya baninga na biso oyo bazali kosala makambo yango. Alors kala mingi te tokutana pe na mutu moko azali concerné na makambo ya culture, ye akoyebisa biso akoexpliquer biso culture awa na commune ya Turese ezoleka ndenge nini. Alors biso na cadre ya bomoko ya mboka tolala na pe makambo ya culture, tolakisa biso tolakisa bango culture na biso, bango pe balakisa biso ya bango kwa tozoko mona ba manifestation ezali awa. Ouais, bongo na cadre ya kaka ya culture awa na bomoko ya mboka.com tokokuta na kala mingi te na chef oyo azali chargé ya culture awa na commune ya Turese awa na Stockholm. Tokotuna ye ndenge ni culture e marchaka na commune oyo. Ok, kala mingi te tokotuna ye bolanda biso na bomoko ya mboka.com. Ndena ibisaki bino to kutani na chef ya culture awa na Turese ako pesa biso point de vue na ye ndeni ba travaillaka awa pona culture biso lokola tozali bomoko ya mboka tokoti na mboka oyo ya Turese toye bandeni ne ezoleka makambo ya culture boylanda. Hej, vad heter du? Jag heter Irene Hederdal. Okej, kan du presentera dig själv? Irene, vad gör du här? Jag är koordinator för festivalen, ansvarar för den, och här i kommunen så arbetar jag som kulturchef, vilket innebär att jag har ansvar för kulturfrågorna. Jo, jag ser att ni organiserar det brukar vara varje år ni organiserar den här Turese festival. Ja, i år är 7:e året som vi gör festivalen. Och man kan säga att i år är verkligen ett år när jag känner mig väldigt nöjd med att alla bitar har fallit på plats. Vädret är fint, besökarna är här, vi har ett fantastiskt program, 45 föreningar och många privata aktörer som är här. Så det känns väldigt roligt. Vad är för föreningar som är här? Är det kultur eller andra företag? Jag ser också att det finns också partipolitik. Är det allting ingår i kultur eller? Ja, som jag ser det. Jag har en väldigt bred definition på vad kultur är. Och jag vill inte sätta några gränser för vilken förening som kan vara med. Utan alla är med och bidrar på sitt sätt. Jag tänker också att vad som är kultur, jag tror att det är under förändring. Bara för att ta ett exempel, vi har en basketförening här i kommunen och det kanske många skulle definiera som en idrottsförening. Men vi har väldigt många roliga samarbeten. Basket är en del av streetkulturen, hiphoppen, streetdansen. Och det blir väldigt bra och positivt när man arbetar tillsammans. Graffitin, ja. Ja, apropå graffiti, jag är själv konstnär. Vad tycker du om graffiti? Som det ska vara konst eller tillåter att göra graffiti här i Turese eller inte?
Om du frågar mig vad jag tycker så är jag för yttrandefrihet och jag tycker inte att det är samhällets sak att säga någonting om hur en människa väljer att uttrycka sig så länge det sker under lagliga former. Jag är emot sabotage naturligtvis, men jag menar att en människa har rätt till sitt eget uttryck. Na mokuse na olobaki azali chef ya culture awa a présenter culture awa ye azali ko tala ba oyo nyonso ba organisation nyonso bazo présenter o bazalelo awa azali ko loba peke aza ko tala ke par exemple bazana ba association nyonso bazo représenter ye aponite ezala ba o bazali ba politicien bazali o bazali makambo ya art bazali alobi kutu makambo graffiti bazali ba o ba komaka na ba mire mone ba artiste moso ba komaka na mire alobi pona bango savoir mais ezala ya ko sabotage te yango wana tozali kotuna ye viska froga in soktile Vatike du om invandring i kommunen vad de är välkomna eller inte och vad bidrar de som kultur. Vad som invandrare, vilken bidrag som bidrar till den här kommunen, Tyresö? Alltså, Tyresö är ju en kommun som inte har haft väldigt många inflyttade. Under 60-talet så var det många som kom hit från Finland. Och det finns inte så tydliga grupper från andra kulturer här. Men jag menar ju att det naturligtvis tillför. Alltså ett samhälle är ju de människorna som bor i samhället. Och bara för att ta ett exempel, vi har ju en fantastisk person i Misa Landström som har kommit hit till Tyresö och dragit igång en förening. Hon är ju här idag. Och det som hon betyder både här och naturligtvis i Kongo, det är ju helt fantastiskt. Voilà natura qui na lobby lokonene ba biso ba étranger toza apporter na commune na biso wa culturellement alobi bongo ke ouais bato bazali ba différentes cultures bazali pe ba alobi pe kutu exemple ya sœur na biso Misa yemoko avani na commune ya Tyresö wa zo apporter une pierre na contribution ya commune pe en même temps zo aider bana na Congo ezali positif penza. OK. You angonde bonen yo e culture arbetare yo ba mer bon vad gör ni så kultur för bonen här i Tyresö? Dels så har vi ju en kulturskola naturligtvis där alla barn är välkomna att uttrycka sig genom musik, dans, teater, bild. Och sen har vi ett samarbete med fritidsgårdarna. Den här dagen är ett exempel på vårt samarbete. Och jag menar att det är viktigt att skapa mötesplatser. Och naturligtvis för barn och unga i synnerhet. Det är ju en prioriterad målgrupp. Och gamla barn som välkomna för kulturen? Just på kulturskolan så är det barn från 5 år till 19 år. Men vi arbetar ju också tillsammans med våra skolor. Och har ett kulturprogram kan man säga. Har ni några projekt kultur som ni har på gång eller som ni tänker göra eller som ni gör? Ja, ett stort projekt är Kultur i höstmörkret. Som då är en kulturvecka som sträcker sig under den mörkaste tiden på året, 8 november till 16 november. När kulturföreningar här i Tyresö tillsammans gör en härlig kulturvecka. Irene, vi tackar dig för mycket. Tack så mycket för att du presenterade kulturen och tack så mycket. Bongo te remercier mingi parce que yende aza chef ya culture awa alobi ke culture ezali bongo pilier ya awa nature ese. Alors sans culture makambo eza bien te donc yango na biso pe tolobi contribution na biso pe na bomoko ya mboka culture yangwana tozali kolanda kolakisa bino makambo nyonso eza koleka na Suède. Alors bipo na bana nyonso bazali le bienvenu na kati ya culture awa na Stockholm na Tyresö.
Merci. Bolanda biso nan tosilité tozo continuer le chose. Kala mingi pe na obenga bino na sabino masa moko azalia waboye oleget. Prota do svenska ele franska English. What about you? What is your name? Pardon? What is your name? I'm Johnny. Why you are here? I just came to visit my brother. He lives here in Tyresö. I'm from Finland. You are from Finland? Wow. Bandeko babolingo oyo ezali moneko na biso ya Finland uti yo api na Finland. Okay, you are taking boat to come here just one day. Yeah. You only okay. What do you think about Stockholm? Well, it's a beautiful town. I love it so much, and personally, my hobby is a DJ. You know. You're making music. Yeah. We're having. What kind of music you? I play everything from Afro and reggae, dancehall music. You know. Is it what we do in Helsinki? You are in Helsinki or? I live in Helsinki. I've been living there for more than 15 years. So. Okay. Think you speak Finnish? Yes. Can you say something to people who tell you in Sweden or in Finland? Yeah, he can tell me something. Tell them something. Yeah. They will see you. Yeah. Hyvä päivää. Mun nimi on Joni, aka clan moja from Helsinki. Cheers. Yo, wana ezalaki ndeko na biso moko auteki spécialement na Helsinki na Finlande aye awa pona ko soutenir pe komona ba ndeko na ye awa na kati ya Stockholm na kati ya journée oyo ezali journée ya Tyresö festival. Donc kala mingi te tozo continuer pe totala tobosa na te tozana bandeko na biso ba mama. Ba mama congolaise ro ba lambi biloko biso ba congolais na culture na biso ba ya bokoko ya biso ba culture congolais. Donc toza na tokolakisa bango ba mindele pe bazo meka ba sosu na biso. Alors to kala mingi te tozo lakisa bango to tuna pe ba mindele wana soki ba yoki guni ni za na biloko na biso ba pondo ezali ba nini kala mingi te to bolanda biso to tala. Yo kala mingi te tozo kende ko tala ndenge na lobaki to ko na tala ba mama bazo lamba. Alors ba sedwa bazo meka biloko na biso ba congolais bilei na biso ba congolais. Alors tozo kende kala mingi te to ko tuna pe bango soki bazo mona ngweza ndenge nini. Merci beaucoup bolanda biso. Kommunens vision är att Tyresö ska vara den mest attraktiva kommunen i hela Stockholmsregionen. Det finns en massa spännande saker om Tyresö som utvecklar allt som vi jobbar med varje dag. Nu ska Dick säga något om skateparken. Ja, det var nästan exakt 4 år sedan. Det kommer det, det kommer. En skateboard och invigde första etappen på skateparken. I samband med det så fick jag frågan, när kan vi bygga ut? Vi vet att flera olika typer med hinder och så. Och då sa jag, ja förhoppningsvis om 4 år. Man kan stå på parkour och annat. Jag är utegym lite längre bort. Det är någonting vi kommer att fortsätta att satsa på. Nästa utegym i kommunen kan vara bra att veta. Kommer förmodligen att bli Ulfsparken. Och dessutom så måste Bomoko ya mboka bongo ezali pe culture biloko kolia pe ezali awa. Alors ba mama na biso ba bongisela biso bilubu moko ya somo. Donc ba soda bango moko pe bazo boliango yango na kotuna bango eza ndenge nini bayoki yango ndenge nini. Ursäkta, kan jag få fråga dig en sak? Vad du beställde för något? Jag beställde ris och bönor med kyckling och ett grillspett. Oui, alobi a commandé loso madesu, madeblo. Leso madesu o penza malewa penza. Leso madesu na kamundele na soso. Kamundele. Na moni pena mos. Eza na soso mwamba. Det finns vad är det nötter där? Jag har gjort nöttsås där. Och mwamba peza na kati. Oh, jag solo. Men vad tycker du då? De här är bäst. Bönorna är bäst. Alors bien yango eza best ezali meilleur penza ya kolokate. Vraiment smokely malted. Snälla, merci beaucoup. Merci beaucoup. Donc ba meki bazo meka biloko yo to tuna nano ba mama bango moko ndeni ba lambi pe biloko nini pe bazo lamba.
tomoni awa tozali na madesu tozali pe na pondu mama Miza expliquer na biso biloko nini bozamba ya boye po bato ebele namoni bameki namoni mundele musuku na zo lambula misepi na vraiment expliquer biso nani bolambi biloko nini tolambi loso pondu soso madesu pâte d'arachide sauce ya mwamba soso na mikate na bagato mama Pauline n'a pas memeli biso madesu amemeli biso pe bagato bon siko bango bazoli wana bamoni yango nini baeza bamesana na ngo bie bazomeka pour la première fois misu baomeka pour la première fois misusu balie pour la troisième fois pour eza troisième fois totelem tosi tosa tozalaka wa bato biso baomekaka mpo bamoni ke bayebi ke ezokende osalisa bana yango bazoya mpe osomba ouais oyo ezalaki malewa Madden Sweden bongo na kati ya bongo ya bomoko ya mboka yo moko oyebi kaka na kati ya Sweden we soki malewa boye te moye te yango na tozokende susu totuna pe totuna mama Pauline pe azali awa il faut atuna pe mama Pauline pe azali awa mama bomoko ya mboka yo mtasi ba brochette ouais kamundele kuna mama bomoko ya mboka ye moko ya asimbi bomoko ya mboka tokotuna ye recept na ye za neni ni susi na ye za neni ni pona na cadre lelo na jour ya bomoko ya mboka mama Pauline balobi yo moto ozali mama bomoko ya mboka.com lobana no likambo na ye za neni lelo abo présence na ye za nini abo lobana no ouais présence na biso ezaka bomoko donc toza alelo pona sunga ndeko na biso ya Elikia yanga bomoni ngawa nazo lamba biloko o baoteka mbongo nyonso tozoteka awa ekeke na Congo pona kosunga pona ekolo ezotongama pona bana bandikape. Vraiment merci mingi yango na tolobi ke bomoko ya mboka ezosalisa elongwe bongo na kaka na cadre ya émission te elongwe kaka na cadre ba information te ezape ko salisa en partenariat avec Elikia na biso binombo moyebi ezali association ya mama Miza o ezali bongo ko sunga bana na Congo bana na Afrique baza konyoko ma bana bandicapé donc ezako salisa o nyonso bazo sala boyo bazo sangisa mbongo pona kotina na Afrique yango na tozala kaka bomoko et continuer tolanda susu to continuer kotambola. Alltså det är bra för då får nej men jag tycker det är bra för då träffas alla i Tyresö varandra, då får man liksom du vet se vilka som bor här, man får göra olika aktiviteter, man får äta. Och då får du säga vad heter du? Jag heter Ranja. Okej, kan du Elsa säga alla kommer som bor i Stockholm hela Sverige ser dig. Kan du säga någonting till dem om den är dag idag? Jag tycker att ni ska komma hit och få ta del av olika saker. Ja. Jättebra. Jag bra på att prata. Okej. I början, var kommer du från? Jag är alltså från land. Min mamma är marockan och min pappa är kurd. Det betyder att du kan prata lite franska. No. Bande babolingo so to lobi ko to za international wana to lobi to so to kosi te parce que moninga na biso yo mama na ya zali awoti na Maroc donc papa na yes mama va comme papa from mamma är marockan och flytande franska. Okej. Mama na ya awoti na Maroc as africaine. Papa kurd. Papa na ya da kurd donc zali international. O lobi wana lobi ke journée malamu ezali awa na Tyresö parce que azobenga suku baya kite baya komona makambo nyonso zali kolekawa alors vidu bjuda din kompis kommer säga någonting. Okej, kom. Får vi vara med på TV? Vilken kanal? Det är Congo kanal vi håller på att sända via internet. Vi sänder via internet. De ska visa det här för deras land. Okej. Kan du säga någonting om dig själv och om den här dagen?
Du vågar inte. Okej. Alla som bor i Kongo tycker jag ska komma hit. Come to Sweden! Okej, kan du säga Bomoko? Va? Kan du säga Bomoko? Bomoko? Yamboka. Yamboka.com. Ja. Ja. Skulle du vilja lära dig någon annan språk än svenska? Jag kan ju kurdiska, marockanska, turkiska och arabiska. Okej, wana lobi legi balangwa yebi. Alobi vraiment ezali gentil comme on a batunion sur bazale na sengwa. Vill du säga någonting mer? Eller Elsa, din mamma eller pappa eller din kusin? Till mina föräldrar. De kommer inte se mig. Nej, de kommer se dig. Okej. Hej mamma och pappa. Ja, okej. Hej mamma och pappa. Jag hoppas du ser mig. Jag är blivande kändis snart i Kongo. Wow! Alobi kalamingta yoko mastana Kongo. Tela ambition zaliawa. Okay, Dr. Kati de oyanza cousin na ye. Vad heter du? Emre. Varför är du här? För att kolla på Ace Wider. Va? För att kolla på Ace Wider. Okej. Det går bra? Ja, det går bra. Bra. Okej, jag tackar dig jättemycket. Tack så mycket för att jag fick prata. Okej, tack för mycket att du fick svara. Hälsa ert land. Okej, jag kommer att svara. Kaka na Turese Kulturfestival. Tozali bongo na ndoko na biso mwasi aboye ako se présenter mais na suédois anako interpréter asima mais boko yoka enano. Hej. Hej. Jag heter Linn. Linn, vad gör du här? Jag är här med min klubb och tränar judo. Judo, varför här i Tyresö då? Klubben ligger i Tyresö och sen så visar vi upp oss att vi finns här. Jo, vad får man göra för att komma med, att vara med på Tyresö judo? Man hör av sig till oss genom hemsidan eller ringer oss. Så får man komma med och köra. Vad är för hemsida? www.tjk.com. Okej, jag har en son som är 7 år. Får han komma? Men, det är från 7 år så får man vara med och köra. Så samma år man fyller 7 så får man vara med. Jag ser att du har brunbälten. Hur länge ska man få för att få den här brunbälten? Jag har ingenting. Jag borde ju ha svart nu egentligen. Jag är lite seg. Men om man börjar som 7-åring så har man väl brunt som kanske 16. Så då har man tränat så här, vad blir det? 6, 7, 8, 9 år typ. Okay, men jag tycker att ni gör så här så barn kommer att bråka hemma och i skolan. De kommer att bråka med varandra. Vad gör ni för att de ska inte bråka med varandra och visa att de kan? Man får inte, vi har så att judo innanför våra lokaler. Så man får inte göra det utanför om det inte är så här. Så att man får inte testa på det utanför oss. Liksom. Så man får inte ha det i skolan eller sånt. Man får inte ha det som självförsvar överhuvudtaget. Man ska träna på våra mattor liksom. Man gör för träning, fysiska träning, inte för att försvara sig men när det blir bråk. Nej, absolut inte. Våran klubb har ju jiu-jitsu också. Det är ju självförsvar. Okay. Men vi har inte självförsvar. Om någon vill ringa eller anmäla, ni finns i Tyresö eller det är bara via hemsidan man kan kontakta er? Man kan komma ner till träningen om man vill. Vi har i Kumla skola. Har vi lokal. Så det är bara att komma ner på tiderna som vi är öppet. Men det lättaste är att bara söka på Tyresö judo. Då kommer allting upp liksom. Okay. Tack så mycket. Kan du visa oss några tips av hur man tränar eller kan du visa visa ett kast. Jag kan visa ett kast. Vi vill se den. Ja. Så laxa biso kala mingi te moi träning moi tips va ya judo totalawa. Där.
Vi är i Tyresö här kulturfestival. Varför då? Varför är ni här? Vi är här, Ministrålarna heter vi. Vi sjunger och dansar med barn i olika åldrar. Ni sjunger och dansar. Varför bara idag? Idag gör vi reklam för vårt företag här eftersom vi ska börja med kurserna här i Kulturcentrumet. Vad är för företag du sa? Ministrålarna heter vi. Ministrålarna heter den. Vad gör ni med Ministrålarna? Vi dansar och sjunger med barn 0 till 10 år. Men varför inte 15 år och 16 år? Det finns så mycket annat där. Vi har Idol och sådana uttagningar. Så det här är för barn där det är ingen tävlan. Det är ingen konkurrens utan det är till för alla. Det betyder att ni uppmuntrar barn att bli kändisar, minikändisar i framtiden? Eller att du stöder dem att utveckla deras kultur? Nej, vi vill att vi gör det här för barn ska få så bra självförtroende av sången. Man kommer fram så mycket av att sjunga och dansa. Man utvecklas som människa. Vi vill ta bort det här med tävlandet. Vi vill ta bort det här med elitnivå redan på ung nivå. Utan vi vill att barn ska leka och ha kul. Bango bazaliko salisa bana bazaliko na cadre ya culture bazaliko la kisabana ko danse mais à la façon te ya concurrence bazaliko sala bongo pona ko pesa et la compétition te bazaliko la kisabana ndeni ya ko sala danse musique mais na ndenge ya ke baye ba ko sala ngo mais à la ndenga concurrence te hur länge ni varit här? Tyresö har vi varit sedan 2010. Bazalaki awa depuis 2010. Företag, vad heter du sa? Linda heter jag är vd för Ministrålarna. Okej. Jobbar ni bara i Tyresö här? Nej, vi har kurser runt om i hela Stockholm. Om till exempel mitt barn vill vara med, vad ska vi göra? Då går man in på www.ministrallarna.se och anmäler sig. Ja, alingi soki mwana na yo alingi akota na group na bango akena website na bango kanu prepa den www.ministrallarna.se www.ministrallarna.se yangonde site na bango oyo sobo koti na kati bino ba bavani na Tyresö awa bo contacter Mama Linda aye akosalisa bino yango na totiki bino tokepe na bato mususu baloba makamonini bazana bango awa boy. Hej Victor. Hej Marcus. Hej pappa. Är det bra? Det är bra. Jag tycker det är jättebra att vi är här i Tyresö. Kan du berätta lite varför är vi här idag? Min fru Misa har ju med sin förening Elikia Nabiso ett stånd här där de säljer mat och tyger och dockor och sådär till förmån för våra projekt i Kongo. Där vi hjälper ett barnhem i Kimondo utanför Kinshasa. Vi hjälper en skolbygge i Luengo utanför Kikwit. Och vi hjälper barnen i Kahemba som har det svårt med matförgiftning bland annat. Ja, eftersom våra compatrioter, de som pratar lingala eller franska, de får inte. Kan du prata någonting på engelska eller lingala eller på franska? Eller vi kan Victor översätta. Ja, jag kan översätta lite. Men okej, kan du prata på engelska så de kan förstå? Jag kan förklara lite på. Okay, we're here with our foundation, Elikia Nabiso, Our Hope in Lingala, and or God's Hope, I think, in Lingala. And we are selling foods and handmade dolls and also fabrics from Congo for fundraising to help a children's hospital and a school building that we are building in Congo, and also the children of Kahemba. So this is why we are here. Okay, bongo na kuinterprete bongo boyeye azali bongo Marcus azali mobali ya mama na biso Miza mwana na bangonde Elikia bango bazali bongo na organisation oyo ou bien organisation na bango oyo comme biso bongo Elikia ba oyo salisa bana na Congo. Alors baza pe na kati na bango na biso wa boye pona ko soutenir bana na Congo yango na présence na ezali onga ya na pesa très engagé na kati association oyo ya Elikia na biso yango na yotaka mike for at do here for to study Miza au studio Elikia na biso. Merci beaucoup. Bye. Bomoko ya mboka toujours na cadre na mino culturel
na ina tuna bande kona biso bazawa eloko nini baye awa na baye ko sala nini awa na culture festival nature C. Bongo na ko interpréter sima parce que bazolo ba min casse doigt. Alors hej. Hej. Vad heter du? Jag heter Adeline. Adeline, vad gör du här Adeline? Hej, ja, vår dansgrupp heter Notis, Tyresö Dance Academy och vi ska dansa här idag för er, Tyresöfestivalen. Vi är en förening där alla åldrar kan vara med från 6 till 26, den äldsta som dansar i vår grupp i hela föreningen är 26 år gammal. Men även äldre såklart får komma och dansa lite. Det betyder att ni är dansare, ni brukar dansa eller ni lär andra att dansa också? Vi lär inte ut, vi har en danstränare, hon heter Stephanie. Och sen så han som håller hela föreningen heter Horo. Så vi är elever helt enkelt och ja. Brukar ni dansa i hela festivaler eller bara det där Tyresö-festivalen? Vi brukar dansa i andra festivaler, vi har dansat Haninge-festivalen, Tyresö-festivaler. Vi får många gigs, det kommer och kommer, så det är riktigt kul. Ja. Vill du säga någonting? Nej. Vill du stor applåd? Nej tack, det är bra. Du får säga vad du heter då. Emily heter jag. En stor applåd. Vår danslärare heter Stephanie och hon dansar för Enough Production. Och du själv? Dan. Chanel. Okej, ska vi se nu ni dansar eller ska ni visa att ni dansar? Vilken sorts dans ni dansar? Vi dansar dancehall som kommer grundligen från Jamaica men har nu blivit väldigt stort här i Sverige också. Väldigt populär dansstil. Just nu är det väldigt mycket tjejer i Sverige som dansar men i Jamaica är det tvärtom, är det mycket killar. Men vi försöker värva mycket för folk, få mer killar att komma in och dansa. Men jag skulle rekommendera det är en rolig stil att prova på. Jo, just det, jag ser bara tjejer som är här. Det är killar, de är inte intresserade, eller? Inte lika mycket, speciellt dancehall, men det passar både killar och tjejer. Kan du berätta lite om dancehall för att det är många som inte känner dancehall. Vad är för dancehall? Det grundas från reggae, det kommer från reggae och sen så efter det kommer bogo. Han kör i sin stil i festival, i gatorna, det kommer från gatorna, dancehall och först var dancehall, old school dancehall handlar mer om känslan, man kände känslan och man dansar med alla, det är en gemenskap och nu är det väldigt så här. Det så handlar mycket om steg också. Nu är det väldigt mycket steg, new style, eller inte new style, men nu det nya dancehall. Men det finns feminint dancehall, det finns maskulint, det finns där tjejer och killar dansar tillsammans. Men det är mycket att man lär sig från varandra, man ser andra dansa och man hänger med. Det är med gemenskap, alla ska trivas och ha kul. Jag tror att någon gång jag tryckte på YouTube, jag tittade på dancehall, jag hittade bara tjejer som skakar rumpa. Vad är det som man ska dansa? Det är en del av dancehall, det är en väldigt stor del, populär del, men det är just det som man ser mest av, speciellt här i Sverige, så man kan, det misstolkas. Men vi kör lite blandat, vi kör både tjejigt och killigt, så det finns mycket, det är stor bredd grej. Okej, nu får du se att tjej använder dans för att hålla kroppen fysiskt. Är det inte så? Är det för att du håller kroppen eller är det för att du har kul? Förlåt, jag hörde inte din fråga. Det är både och faktiskt. Vi personligen började för att det var roligt, men fysiken och träningen och styrkan, det kommer med i dansen. Du måste ha uthållighet och lite styrka för att kunna utvecklas och hålla igång. Men det är mycket både och faktiskt. Kan du upprepa namn på era grupper och säga var ni befinner er? Hur kan man kontakta er? Vad sa du? Upprepa hur? Namn på gruppen? Ja, Notis, Tyresö Dance Academy. Och det var bara webbsida. Va? Webbsida. Vi har ingen webbsida, men vi har Instagram. Notis Dance Crew heter vi där. Det är bara att klicka följa. Där lägger vi upp bilder från uppträdanden och träningar och så vidare. Sen även kan man anmäla sig till Tyresö Dance Academy om man vill dansa. Vi har dancehall och magdans just nu. Så gå in på Tyresö Dance Academy, hittar ni där länkar. Det är bara att söka upp sig. Väldigt duktiga lärare, roliga lektioner. Jag skulle rekommendera det för alla. Tack så mycket. Vi ska se hur ni dansar. Jag lovar att vi... Bongo balobi bongo baza groupe moko eza nature sawa ba ngoba dansa ka ba dancehall ezali ba danse moko yoti na Amerique. Alors bango ba dansa ka ba yokolo yango na classe batanga kango, alors bazali ko binango
en même temps bazali kope ko garder corps na bango ezaka ko pamba te bazali ko utiliser ngo pe en même temps lokola gym lokola entraînement yango wana na lobike bomoko ya mboka ezaka likolo donc tozolanda bango tokotala kutu ndenge wa kobina alors tozawa tina bino bolana ni ezoleka merci. Sista gruppen från Tyresö Dance Academy och det är Notice. Välkomna upp på scenen Notice. We bet the devil want baptize. We bet the devil want baptize. We bet the devil want baptize. Shoot them body from block ice, lock ice, lock ice, lock ice, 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 lock ice. Me can defend anything when me talking a song. Don't need friend to make shot caught in a man. Give a freaks up how them a call him a dan pussy man car. Can't trust him and you don't care if you want the devil with the fuck in a hand. Steve, give me way and me power him no man. One chatting nine face so it can't go be long. So no clamo si yo me obviamente rasca me be in a low with your pussy song. I need to know what you do to me girl, but they big day me want pump ya. Me face ya, they know obviamente rasca me be in a low with your pussy song. All when me want you be back up and one, me still end up a bit all back ya. Perform for me. She went like a gypsy. From left hand to right, she a swing there. Wanna try get the girl fling way, but in her feel it. In your own world, now pre-made. She not realize I am the DJ. So me take up the mic and then say, girl, yeah, the bomb, the bomb, the bomb, the bomb, bomb, bomb. Diggy, diggy, bring, come, give it to me. We're like this. We're like this. You go? Yeah, my hands. Yeah, okay? Yeah. All right. I got it. Okay. Come here now, girl. Come here now, girl. Bam, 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 dig it, bam, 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 dig it, bam. Girl, come on to me. Girl, come on to me.
Notice. Ja, nu får ni berätta, vilka är ni? Ja, vi heter Notice, Tyresö Dance Academy. Vi dansar i Tyresö, där är vår lokal. Vår lärare är Stephanie, heter hon. Och han som håller hela grejen heter Horo. Så det är... Det vi dansar just nu heter dancehall, i Jamaicansk dans. Tyresö Dance Academy undervisar också magdans, dancehall. Och om det är en stor efterfrågan efter hiphop så ska vi också dansa hiphop. Så det är bara att anmäla er och det är riktigt, riktigt kul. Vad hittar man då info om Tyresö Dance Academy? Är det på nätet eller? Det är på nätet, det är bara att skriva Tyresö Dance Academy, Tyresö kommun, så kommer det upp på nätet. Men hur ni, just er grupp, hur länge har ni hållit på? Vi har dansat 2 år tillsammans. Och 2 år. 2 år och ni är superbra. Tack för att ni var med. Tack själv, tack. Tack. Härligt. Notice och de andra grupperna. Och nu kommer vi få se några som heter Pink Code. Pink Code, välkomna upp. Sometimes you gotta be bold, just rock the world. Booyah! La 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 la. You had me. 고민은 너와 불굴한 기분 change up. 힘을 내는 건 would you wind up? 한 방에 모든 일이 가도 straight up. 넌 내다 style up. 기분 어때는 일에 집중. 내가 행복하게 사는 비결을 좀 말해볼까? 아침에는 잠을 깨 오늘게 사랑한다고 말해. 어유적한 내 따라 줄줄 나를 따라온 해피가 너무 귀여웠어 행복해. 이건 나만 돼. 이런 money, 이런 power, 너만 따라가다 어른들이 눈을 보여. 그들은 정말 행복하지 않아. 기쁜 일이 멋진 일이 세계를 점점점 만들어. 그런 money, 그런 power, 우리는 관심도 끊어버리죠. 나는 좀 해보고 싶은 그냥 하고 말지. 고민하다가 어른이 되면 후회많을 텐데 어제 오늘 내일도 행복을 찾는 나의 몸이기. 나는 좀 굉장히 힘이 나는 보이지. 누가는 길을 만나 친구 내게 달려와서 반짝이고 웃어준 이 조커. 끼리끼리 모여자는 친한 남자애들 내가 지나가는 그 시기도 조커. 잔소리 하지마 세상에서 내가 제일 좋다는 엄마. 헤이 TV 속에 싸움밖에 모르는 어른들 배. 점점 더 좋은 걸 난 나빠서 행복해. 더 기분 좋은 걸 내 곁에 너 있단 걸. 어른들이 눈을 보여. 그들은 정말 행복하지 않아. 기쁜 일이 멋진 일이
Ja, nu får ni berätta. Berätta vilka ni är. Vi är en svensk K-pop dansgrupp. Hur länge har ni dansat ihop? Typ 2 år. I 2 år. Och vad heter er danslärare? Vi har ingen danslärare. Aha, vi har ingen danslärare. Så vem gör då koreografi? Vi lär oss själva. Ja, alltså från dance practice från YouTube typ. Så hittar ni på allting själva? Ja. Nej, det är flera olika K-pop-band som. Så men ni sätter ihop. Berätta om låten. Jag tyckte mig höra, vad var låten på för språk? Låten var på koreanska. Just det. Ja, berätta, vad håller ni till att dansa någonstans? Ja, vi dansar i en danssal på Nyboda. Är det så att folk kan komma och träna med er eller har ni fullt i gruppen? Alltså, vi är en låst grupp, men om man känner att ni vill komma och lära sig någonting så är det bara att fråga. Vad bra, tack för att ni var med. tosali recept moko ya bien donc tokokoloba kaka ke lelo tokosomba lobi mbongo ezokende na Afrique ekosomba au moins 40 bons donc merci penza. tosepeli mingi mpe namoni bamindele mingi basombi bapupe oyo ntango bazosomba bazoloba nini mpenza mpona bapupe oyo est-ce que bapupe eza na mwa signification to expliquer bango ke bapupe eza bahandicapé basali yango na Congo et que soki osombi pupe moko eza kofuta mpe minerval ya mwana moko donc basepeli mpe. Vraiment merci mingi nga mpe nakosomba pupe moko mpo napesa mwana na ngai mbongo mpe ezokende na cadre ya kosalisa bana na Congo mwana na ngai kozwa pupe oyo alors mbongo ekosalisa bana na Congo nga mo deja nasombi oyo mama Miza eza combien 150 couronnes nga mbongo nazosomba moko yo mpe soki olingi osomba pupe oyo benga biso na bomokoyamboka.com contacter biso ou bien contacter mama Miza ye bongo akozwa mbongo akotindela ope pupe na yo alors mbongo ezali pour kokinde pona kosalisa bana na Congo alors tokotina par poste soki ozwi biloko na yo donc pupe oyo esalami na maboko ya bana Congo esala yango yeye na Suède wa biso tozwi yango toteki yango tozongisi mbongo na Congo comme ça mbongo wana ekosalisa bana na Afrique na Congo alors yanga tolingi bomoko na bomoko mbonga tolingi ba acte tolingi misala emonana ole tolobaka mingi yango wana nolobika ke tozala bomoko. Bon, chers internautes, bomokoyamboka.com, tokomi pongo na suka ya émission na biso, vraiment to remercier bino lokola bolandi biso na bolamo oyo ezali Stockholm, Scandinavie, capitale ya Scandinavie na lobi bongo, tozalaki bongo nature ce culture festival oyo bongo esalamaka chaque année ezali pona koseblisa ba habitants ya commune oyo ature C awa na Stockholm. Bongo tokutani lisusu bo lembate kotala biso na bomokoyamboka.com na remercier bongo yemoko PDG Digital Momo toyokani lisusu na mbala sima. Bye. Check. Nous sommes internationaux. Nous sommes situés en France, en Belgique, en Suède, à Kinshasa. Pour vous servir toute information, n'hésitez pas à nous contacter sur www.bomokoyamboka.com. Tokeneka likolo, na ba information na bino kitoko. Boya. Bandeko nyonso bazolanda biso. Pona ba fête na bino, pona ba séminaire na bino, pona ba concert na bino, pe pona ba sango ya mboka. Tosengi na bino boya na site na biso ya sika www.bomokoyamboka.com. Totombola site na biso po mboka na biso ekende liboso. Eze sika ya malamu oyo tokoko lekisa ba sango mukili bayoka yo ozana lite ya koloba ozana likambo ozana toli ya kopesa ozana milulu na yo salisaki ozana bezo tia yango ete bateso bamona yaka na site na biso ya monene www.bomokoyamboka.com. Bokozala dessus te. Merci.
qui s'y promessait. www.bomoko Yamboka. www.bomokoyamboka.com. Pour nos internautes, www.bomokoyamboka. Bomokoyamboka. Alors, suivons tous www.bomoko.com. La Bible dit cherchez la paix avec tous, sans laquelle personne ne verra Dieu. Nous cherchons la paix, nous cherchons l'unité, nous cherchons Bomoko.